Ännu en dag i lögn. Hoppas han inte börjar köta. Hockeyträning kväll. Kanske dags att börja pressera. Jag funderar på att lägga av. Klockan 8! Kom ihåg det! Jag tror inte att det var du. Hur är läget? Ja, bra. Det är hockeyträning ikväll, men jag vet inte om jag ska fortsätta. Jag tror jag slutar faktiskt. Vad säger din farsa med? Ja, du vet ju hur han är. Han, typ, han vill typ hellre att jag slutar skolan än att lägga av med hockey. Så. Du får stå upp lite på dig själv. Du har aldrig börjat spela hockey, så han kan ju typ bestämma allt över det. Efter att ha gått i samma klass i 4 år har jag och Anders blivit bättre och bättre vänner. På senare tid känns det som vi har kommit varandra närmare än någonsin. Det finns något nytt emellan oss. Hur är det? Jag har faktiskt tagit film. Okej, nice. Ja, roligare att springa i alla fall. Hallå, gubbar. Läget? Läget är så jävla kallt ute. Ja. Vad köper ni om då? Snacka om den där filmen jag såg i helgen. Brokeback Mountain. Jävligt äcklig. Ja, alltså. Ruskigt äcklig. Ja, så massa jävla bögerier och sånt. Jag fattar att du sådana tänker egentligen. Alltså. Men man håller på med en annan kille. Nej, det är... Ja, jag mår fan dåligt. Jag ångrar att jag såg den. Riktigt äcklig var den. Åh, killar. Nu börjar du för 5 minuter sen. Fan.